också. Det var patetiskt från min sida. Det här är min kissikatt, du får inte ta självmord med min kissikatt. Den mentalbilden. Ja, men min kissikatt, vad är det med? Vad är det med? Himissan. Kom tillbaka. Du får inte... Kom här, Missa. Jag får ringa brandkåren, ta ner kattjäveln. Jag vet inte hur Missan kom upp här, men det... Nu när jag tänker efter, jag är inte säker på att jag själv kom upp här, men i alla fall... Missan, nej, jag kom så... Rädda mig, Missan! Min katt dropkickar mig! Missan! Klättra! Klättra! Missan! Nej, tyvärr. Missan har gett upp på livet! Nej, det är hon som håller nu.